kinesiska utan heter Ocean Shroud eller Wing Chun Kyu på kinesiska. Vilken tur alltså för er kändes det. Och jag kan prata, men är ni redo så kommer stå där uppe vid mig då. Och första formen så tränar man bland annat på position, mitt i som första iteration då. Och andra iterationen när man tränar Sining Tao är att träna på själva den inre kraften, alltså inre energin. Och den heter även bioenergi, man diskuterar om bioenergiterapi till exempel. Så vad som händer här är att han drar upp den inre energin från marken då. Det finns alltså en markenergi som finns i marken och det finns även energi i luften då. Men Wing Chun använder huvudsakligen från den här triangelstansen för att dra upp energin från marken och slå över den mot den här foxan som ni ser där. Och sen när han byter sen i en Hinsao till en Husao så drar han ner energin tillbaks mot marken. Och våran stil kommer från Yip Man och min Sifu är då Yip Chun och han är cirka 87 tror han är idag. Han är Ye Chun. 对。Nu går han alltså in i Yip-ligan, en Tansao. Våran mission är lite också annorlunda för att vi kör med tredimensionella tekniker så att säga. Och man ser oftast inte den tredje dimensionen utan man ser ofta bara andra dimensionen. Och när man utför Sining Tao då ska man då använda sig av något som heter mind power, alltså tankekraft. Och hjälp av tankekraften så kan man då styra energin. Så att bioenergi är lika med tankekraft och känsla kan man säga att det är. Och vi är alltså kör alltså en intern Wing Chun-stil. Kaya nga gusto mag-train ng mga Wing Chun mataas yung buhay sa kanya, ganyan na sip na sa kanya. Pero nagbibilis nun. Pangat na ng story eh. Sen kommer vi visa även Shisa och till Latsa också efter det här. Tack så mycket. Kanya dito niya binubuhat. Yan yung yan na yan yung Libintador yung pagkapagitan. Kaya mo lang siya. Hindi mo atusin pala sa atin yun. Sinabi ko sa dilim. Isang ba? Hindi sila lahat. Dito. Ako yung matawag na ito. Ano mo yung mga bulso? Paputok ka dito. Oo. Wakakala ng bangko dito. Oo, yung ipalipad nyo. Bagong beer. Mabasagin mo pintahan natin. Lalo na pagpaputo ka nun. Dito, siyempre, New Year, di ba? Wala na katawag. Sorry, siguro. Allowed pa rin yung legal pa rin. Bawal, pero hindi mawawala. Kasi may
Bulacan eh. Free fight. Pero pag free fighting, malayo sa isa't isa. Yung malalaman ko. Diba? Kasi kailangan magkaroon tayo ng impact kung magka-contact kayo. Eh, paano pa mag-free fighting? Magkasaktan, di ba? Yun nga. Pero ito, wala. ESPN. Tingnan mo sa YouTube yan si Viper. Doon ka pa. Jim, Vika. Kasing edad mo yun. Ano, pero 96 yung pinanganak.